Hallå vänner och välkomna igen till OES Mat. Till den här veckan så tänkte jag att vi skulle göra en snabb liten video över hur man tar hand om sina köksknivar. Och ja, många av de här sakerna kanske uppfattas som självklara, men det kanske ändå är någonting som jag tar upp här som du inte har tänkt på. Och som ni kommer se så använder jag då Anders och Petter knivar, som jag tycker för övrigt bra om. Men den här videon är inte på något sätt sponsrad av dem. Så ja, hoppas ni tycker om den här videon, så ses vi nästa. Hej då! Ja, som så många kan hålla med om så är dina köksknivar en av de viktigaste redskapen i köket. Och när det kommer till skärbräda så är det viktigt att man undviker att skära i allt för hårt material. Därför är skärbrädan i trä bra och personligen tycker jag snygga att ha i köket. Är du nyfiken på hur man kan skaffa en skärbräda i trä billigt så rekommenderar jag att se min video som heter Hur man gör en skärbräda i ek. Du kan även använda plastskärbrädor, vilket också är ett enkelt material då man kan rengöra dessa i en diskmaskin. Men när det kommer till att rengöra dina knivar så ska du absolut inte använda diskmaskinen. Slipmedlet i diskmaskinen gör nämligen knivarna slöa, och det vill vi ju inte. Utan ta och diska knivarna för hand i hett vatten. Torka sedan din kniv direkt ordentligt med en torr trasa. Det finns de som väljer att förvara sina knivar löst, lite huller om buller i till exempel en besticklåda. Men detta är ett snabbt sätt för att få dina knivar att bli slöa, då de ligger och skaver mot varandra. Man kan köpa ett knivblock som till exempel detta, eller en magnetisk knivhållare. Ett annat tips, och där många gör detta misstag tyvärr, så är det att man inte ska använda äggen när man ska skrapa av skärbrädan. Utan det är viktigt att alltid försöka tänka på att använda baksidan av kniven för att din kniv inte ska bli slö. Och till sist, när det gäller till skärpning, så ska du försöka att slipa dina knivar med jämna mellanrum, med till exempel en skärpstav. Eller så kan du lämna in dina knivar för en ordentlig slipning, och det brukar inte kosta jättemycket pengar, och det kan man försöka göra ungefär 2 gånger per år. Tack för att ni har tittat hörni, och glöm inte att prenumerera om ni tycker om mina videos. Ha det så bra så ses vi sen. Hej!